Felix recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. För fjärde året i rad kommer oktober vara skräckmånaden på vår kanal. Vi kommer släppa 4 avsnitt av Felix recenserar, 3 söndagar på raken med start idag och en avslutande den 31 oktober på Halloween. Och först ut är filmen Svart Lucia från 1992. Filmen handlar om en tjej vid namn Mikaela som drömmer 6 drömmar om sin svenska lärare och det visar sig att han lever ut hennes drömmar med andra kvinnor. Tekniskt sett så är det här en psykologisk thriller, men den har ändå så pass många skräckfilmsdrag så jag tycker att den platsar i skräckmånaden. Dessutom finns det ju jävligt få svenska skräckfilmer som inte är öfilmsplattor, så man får kompromissa lite. Filmen är regisserad av Rumle Hammerik, en dansk regissör som även gjort tv-serien Dårfinkar och Dönickar från 1989. Svart Lucia var hans första svenska långfilm och den blev nominerad till 2 guldbaggar. Fast med tanke på att en film som Sune på bilsemester kan vinna pris där så behöver inte det betyda ett skit. Svart Lucia blev en flopp när den gick på bio och recensenterna var inte heller positiva. Det enda som fick bra betyg i filmen var skådespelarna och kamerarbetet. Men frågan är om det inte finns fler positiva aspekter av filmen. Eller om recensenterna var alldeles för snälla och filmen egentligen suger daser. Låt oss börja glo och få svar på det. Filmen inleds med en övergång från månen till ett titthål i en lägenhetsdörr. Efter att ha precis genomlidit Sune i fjällen känns det här jävligt uppfriskande. För till skillnad från den avgrundsmorgan är för fan det här snyggt gjort! Medan förtexterna visas åker kameran igenom en mörk lägenhet som har den där typiska blåa 90-talsbelysningen. För att vara en svensk film är det här introt faktiskt riktigt snyggt, eftersom att musiken och kamerarörelserna lyckas bygga upp en kuslig stämning. Fast de borde faktiskt tänt lampan. Hur ska man sjus annars kunna visa alla säljbara vinklar? Referens till en 3 år gammal recension. Skratta åt den om ni kan. Vi får sen se huvudpersonen Mikaela, som bor ensam med sin mamma, ligga och sova. Det lät som att någon filmade i min lägenhet! Nej, hon drömde bara och nu när hon vaknat skriver hon ner drömmen i sin drömdagbok. Hon hade alltid varit rädd för honom. Det var just rädslan som fick henne att besluta sig. Nästa morgon ska hon följa till skolan med en polare som heter Jocke och han kommer springande över en tågbro. Du är inte klok, du hinner inte! Varför sakta han bara in? Jag har tåget, du vann den här gången. Han hoppar dock undan precis i tid. Mikaela går på Södra Latins gymnasium i Stockholm och det är svenska läraren Göran som hon drömmer om. Han är dock rätt lik Orup, så jag kommer kalla honom för det. Orup har gett hela klassen i uppgift att skriva en uppsats om några valfria ämnen. Så Mikaela bestämmer sig för att skriva ner 6 drömmen hon hade om honom. Okej. Skitbra är det, Mikaela. Hon kunde känna doften av honom på sina egna händer. Han hade fattat tag om hennes handleder, pressat ner dem mot madrassen. Jo, nå, fan, läraren kommer rätta det här. Ja du, Mikaela, jag läste din uppsats och... jag måste tyvärr ge dig underkänt. Men va? Hade du skrivit mer om att jag var världens sexigaste hunk så hade du fått ett bättre betyg och... jag tror du kunde lagt till också att jag har en jävligt stor... jag skriver väl om den då. Efter lektionen blir hon förföljd av Björn Kjellman som spelar hennes vän Max, den typiska svåra bohemen i Matrix-jacka. Så helt absorberad ut under skrivningen. Vilket ämne valde du? Mikaela, vad skrev du om? Han frågar ut henne som att det är ett förhör. Ja. Varför såg du så fokuserad ut då? Vi kom ju överens om att ingen skulle försöka få mer än G för fan. Jag skrev en uppsats med titeln Outsiderskapet, en analys. Jag bara älskar att bekräfta myten om mig själv på det viset. Den här repliken känns mer som något en utomstående skulle säga Max än någonting som han skulle säga om sig själv. Repliker i filmer måste ju låta som att karaktärerna spontant säger dem och inte som att någon har skrivit dem. Men vänjer vi det, för så här kommer det låta genom hela filmen. Björn berättar sen om hans största åstadkommande under dagen. Jag hade stånd i 2 timmar. Det är sant. Han vill nog väldigt gärna ha ett cameo i hennes nästa erotiska novell. De sitter sen på ett café med några andra av deras vänner och av någon anledning, som aldrig förklaras, tar Björn bilder på dem med sin polaroidkamera. En viktigare fråga är dock, vad fan är det där för jävla briller han har på sig? Alltså, jag menar, vad fan är det där? Det ser ut som att han har en jävla gardinstång över ansiktet som det hänger små svarta flärpar ifrån. Eller som att han tagit ett trasigt notställ och byggt ihop det med ett par solglasögon. Eller som att någon försökte ge dem en tandställning från 1800-talet, men missade. Alltså, jag kan inte bestämma mig, för de är så jävla fula så det är fascinerande. Men ingen kommenterade. Jag antar att det här helt enkelt ingick i klädkoden om man skulle vara cool och alternativ på 90-talet, så ingen ifrågasatte det. Max viktigaste karaktärsdrag är att han är homosexuell, vilket etableras i den här scenen. Man får också veta att tjejen bredvid honom, som heter Sandra, är hemligt kär i honom, men inte vill inse att han inte är kär tillbaka. Men du får väl lära dig att tycka om flickor då? Men Sandra, det gör jag ju. Det är bara dig jag inte gillar. Deras 2 andra polare, Johan och Justine, som spelas av Lasse Berghagens dotter, har inga viktiga karaktärsdrag överhuvudtaget. I alla fall inte vad vi får veta. Och det är ett av filmens stora problem. Det vi får veta om karaktärerna i den här scenen är nästan allt vi får veta om dem i hela filmen.
Det känns som att man hela tiden hålls på armslängds avstånd från karaktärerna. Till och med från Mikaela, trots att hon ska vara huvudpersonen. Och det gör det jävligt svårt att komma in i filmen. Vad har du att säga till ditt försvarfilm? Din mamma. Wow, sjukbränn! Vill du överhuvudtaget spås? Ja, jag vill. Har hon alltid en jävla tarotkort lik med sig? Hon kanske vill vara beredd på ifall hon behöver spåna någon on the go. Detta är förresten det enda stället i filmen där Sandra har den här kortleken. Det känns alla som att karaktären har ett genuint intresse av tarot och liknande, utan de har bara slängt in det här för att på ett klumpigt sätt få henne till att uttrycka sina känslor till Björn. Det här betyder förändring, och det betyder att man hittar ett nytt liv. Och det kommer att ske genom att du plötsligt upptäcker någon som du inte har lagt märke till förut. Självklart menar hon sig själv. Jag tror inte att dina spåtandskills kommer att bota hans bögighet, Sandra. Har du fått svar på din fråga? Jag har fått svar. Jag vet precis vad jag ska göra. För att fira vad det nu är han ska göra, så går han och beställer en... Kapuchki, kapuchki. Vad fan är det för någonting? Hur gick det i lördags med den där tjejen då? Tjejen? Ja. Vad kille? Baristan flippar ju verkligen ut totalt. Va? Var det en kille? Det var det roligaste jag hört någonsin. Samtidigt blev Mikaela helt uppslukad av skummjölkens ångor. Och sen går de tillbaka till sin dialog. Vad fan var den där dramatiska inzoomningen bra för? Det ledde för fan inte fram till någonting. När hon kommer hem på kvällen är det någon som satt på kranen och ställt en julklapp på golvet. Fast det är inte julafton än. Oh my god! Fast det kan ju bara vara hennes mamma som har ställt den där. Ja, det var det. Varför gör hon då hela den här scenen som att den byggde upp till en stor läskig reveal? Om hon bor hemma hos sin mamma så borde hon väl inte bli rädd? Hon borde ju anta att det är hennes mamma som har lagt presenten där. Både det här och skummjölkbiten är exempel på false tension. Någonting som den här filmen använder om och om igen. Det är när man bygger upp spänning utan att direkt ge någon payoff. False tension kan till exempel vara om någon är ensam i ett övergivet hus och plötsligt hör ett läskigt ljud och när de går för att undersöka så visar sig att det bara var en katt. Detta är något som används till döds i skräckfilmer, men gör man det rätt kan det fortfarande vara effektfullt. I den här filmen används det verkligen inte rätt. För att false tension ska funka måste det förr eller senare komma en payoff, det vill säga att karaktärerna efter ett par tomma hot faktiskt hamnar i fara. Men i den här filmen finns det aldrig någon payoff. De bara slänger in sådana här spännande bitar på ställen där det inte behövs och det blir tröttsamt jävligt fort. I alla fall, mamman, som har en trasig handled som de inte ens nämner, har lagat mat och köpt vin. Man ska alltid köpa ett bra vin. Ska man sova på natten också? Varför ska du vända till det så? Som om maten bara är någon sorts ursäkt. Antagligen ska det föreställa att mamman är alkoholist och det är därför Mikaela inte gillar att hon har köpt vin. Jag säger antagligen för att filmen gör det här jävligt luddigt. Man får aldrig se några tecken på att hon skulle vara alkoholist och enda gången hon dricker alkohol är i den här scenen. Men om hon inte är alkoholist finns det ingen vettig förklaring till att den här scenen ens är med i filmen. De ville kanske visa att hon var alkoholist på ett subtilt sätt, men i så fall blev det så subtilt så det nästan är osynligt. Deras trevliga familjemiddag blev dock avbruten av att telefonen ringer. Mikaela? Ja, hej, det är läskig tystnad. Jag skulle bara ringa och säga att något creep stalkar dig. Ha det! Efter det mysko samtalet går hon ut och tittar på några svetsare och sen klipper vi direkt till nästa dag. Mikaela har tagit med sin drömdagbok till skolan och lägger den i skåpet. Antar att hon planerar att sova genom alla lektionerna. Hon får dock syn på en katt som går runt i korridoren. Hej, är det du igen? Varför finns det ens en katt på skolan? Är det här Hogwarts? Kommer det komma paddor och ugglor också eller? Men nu struntar vi i det ett tag och går på svenska lektion istället. Jag hade lite problem med att rätta några av de här uppsatserna. För i huset där jag bor så håller de på att renovera fasaden. Aha, så det var därför hon kollade på några svetsare mitt i natten. För hon gick dit för att staka sin lärare. Okej. Okay. Mikaela får 4 plus av 5 i betyg, men inga kommentarer från läraren. Då börjar hon misstänka att han fattat att det är honom som hon skrivit om. När hennes vänner vill veta vad hon fick för kommentar vägrar hon säga det. Men Jocke lyckas snå åt sig uppsatsen och låser in sig på dass och tjuvläser. Så, nu har jag läst. Var det hans enda reaktion efter att ha läst hennes uppsats 50 böjningar av knulla? Nej, jag skulle inte tro det va? Du är inte arg på mig fortfarande va? För vadå? För det där med uppsatsen. Det hände för 5 sekunder sedan. Så länge hon inte har guldfiskminne så tror jag inte att hon kommer släppa det så jävla snabbt. Nej, det gjorde ingenting. Ja men för fan, det kan inte gått någon tid alls mellan de här två klippen. Alltså, lärare gör tidshopp for fuck's sake. Vad dumt. Ja, det var det verkligen. Mikaela stannar kvar i biblioteket efter skolan och pluggar. När hon ska gå hem på kvällen får hon se att Orup också är på väg ut, så hon följer efter. Men när hon kommer ut får hon höra ett läskigt ljud. Egentligen, vilken jävla skola lämnar alla dörrarna olåsta mitt i natten? Det är bara jag. Säger den mystiska skuggmannen. Nej, det är Orup som tydligen sett henne. Hör du det där ljudet? Nej, jag hörde ingenting. Jag gick ju och sjöng på min senaste låt. Det kanske var det du hörde.
Han erbjuder sig att skjutsa hem henne och i varenda vinkel under bilresan försöker de få honom att se ut som en potentiell kattmördare. Men det blir bara uppenbart att de tänker använda hans karaktär som en decoy. En decoy är en karaktär som tittaren eller läsaren ska luras till att tro är den skyldige och sen visar det sig att det egentligen var någon annan. Detta är något som används i nästan alla mordhistorier. Om man ska använda decoys är det viktigt att man inte gör det övertydligt att de är där för att lura tittaren. Och jag tror inte att någon kommer bli lurad när de redan nu pushar läraren så här jävla hårt. Gör något om jag röker? Nej då. Ja, där sjönk den bilens värde. Aha, det var en Saab han körde. Då var det inte värd särskilt mycket till att börja med. Är man rätt, Volvo-ägare? Jag kör Volvo för fan! Här. Här bor jag. Oh shit. Han vet var hon bor någonstans. Det betyder att han stalkar henne tillbaka. Och det var säkert han som ringde innan. Fast, varför ska det här vara läskigt? Om de båda två är stalkers, då är de ju för fan som gjorda för varandra. När hon kommer in på sitt rum läser hon igenom några gamla drömdagböcker. Cigaretten mellan hans läppar. Hans händer som vred på backspegeln. 2 augusti. Så Michaela kan förutse framtiden i sina drömmar. Så det här börjar bli inte intressant. Hon går in på toa för att ta en brustablett. Det här är för fan straight out of Samarin-reklamen. Ta ett glas Samarin. Det börjar verka inom några minuter. Ja, men vad fan, ska den visa hela vägen till tabletten börjar verka eller? Vad fan var det där? Glashyllan bara går sönder och det här nämns aldrig någonsin igen i filmen. Det blir inte effektfullt när något dramatiskt händer i bild om det inte är kopplat till resten av filmen, för fan. Efter det klipper vi till en biologilektion. Drop the chalk. Så om en person med en manlig kromosom för mycket, XXX, kallas supermale. Vad fan snackar han om? XY är ju det manliga kromosomparet, inte XX. Så XXX är ju superfemale. Och han ska föreställa en ännu lärare. Så kanske ni kan lista ut vad XY står för. Det är Max. Han har alltid varit en superfemale. Det de säger nu egentligen är ju att han är manligast av alla. Alltså den som skrev det här manuset kan ju inte veta vad ett jävla uppslagsverk var för någonting. Sandra, Michaela, vill ni vara så vänliga och hämta kromosommodellerna? Alltså den här läraren måste göra allvarliga anger issues. Det enda han gör i klassrummet är att kasta saker. Har han slängt en hel hink med fullt användbara kritor? Fast i och för sig, han kanske sparar dem innan de tar slut så han kan sätta dem på den svarta tavelmarknaden efter skolan. Ha! Okej, det finns jävligt många svarta tavel och kritskämt jag ska kunna dra här, men jag tror jag är nöjd med det. Michaela och Sandra går in i förrådet för att leta fram kromosommodellerna. Aj! Vad är det? Jag sket på mig och det gjorde jätteont. Okej, hon ska sig, men med den där ljudeffekten så lät det som något helt annat. Och vad fan var det hon ska sig på? Man får inte se någonting i bild, så var det luften eller? Då plötsligt upptäcker de att det är fullt med blod på golvet. Det är blod. Det är blod överallt. Men inte mitt. Varför upptäckte de inte det förrän efter hon ska sig? Det är en stor jävla blodpöl, så de borde ju ha sett det direkt när de kom in i rummet. Och ifall de missade då, så borde ju Sandra upptäckt det när hon trampade rakt i den. Och ifall hon nu på något jävla sätt missade det, så borde ju Michaela upptäckt det när hon gick ner på huk och fucking tittade mot Sandra. Varje steg på vägen är ju logisk vurpa för fan. Blodspåret leder till ett skåp, och när Michaela öppnar det får vi se att någon har mördat katten som hon klappade igår. Så nu vill filmen att vi ska tro att Orup dödade katten när Michaela hörde det där konstiga ljudet kvällen innan. Men eftersom du vet att den är en decoy känns det rätt så osannolikt. Och varför någon skulle vilja döda den överhuvudtaget? Det vet inte katten! Kattmördaren också doppat tavelsudden i kattblod och när läraren använder den så tycker Björn bara det är häftigt. Skitsnyggt. Det har krävts skönhetssinne för det där. Och då känner du inget? Vem är du egentligen? Och där blev Björn decoy nummer 2. Så nu vet vi helt säkert att det är varken han eller läraren som är de skyldiga. Nästa dag lägger Michaela en ny sex som hon skrivit ner i Orups väska för att se om man kan få någon reaktion av honom. Och sen sticker hon hem till Jocke. Men här Michaela. Jag har hört talas om dig tror jag. Hon verkar dock aldrig hört talas om en kam. De går upp på ovanvåningen där mamman har sin ateljé och Jockes syster Linda har stökat ner på hans rum så han slänger ut henne. Slog du henne? Nej, jag sparkade in huvudet på henne. Hur så? Jaja, men då är det ju lugnt. Seriöst, det här är lätt den bästa repliken i filmen. Visst inte ens att du hade en syster? Vi är halvsyskon. Jag kallar henne Limpan. Hon ser ut som en limpa. Hur fan kan man se ut som en limpa? Hon ser ut som en limpa. Helt nybakad med frasig skorpa. Man vill bara skära upp henne och bre smör på. Vem är hennes pappa? Han hette Frank. Han var ett fransbröd. Men morsan har berättat
Han hade ett lakan med ett hål i som han la över huvudet på henne. Så fick hon suga av honom genom hålet. Va? Hä? Alltså, vem fan berättade det där för sitt barn? Och varför säger han det så här jävla casual som att det är något helt normalt att säga? Ja, mamma berättade ju det här när jag var 7. Det är därför jag är så konstig nu. Kom, ska jag visa dig något? Här är det lakanet jag pratar om. Du kanske vill prova det. Nej, det han egentligen vill visa är sin stjärnkikare. När Michaela juxar runt med den upptäcker hon att hon kan se sin egen lägenhet därifrån. Och hon ser att hennes mamma också dricker samarinvatten. Hon får akta sig sen när hon sätter ner glaset, för annars kanske diskbänken krossas. Efter det här händer en jävla massa saker som överlappar varandra, så jag kommer sortera det lite så att det blir lättare att hänga med. Dagen därpå fortsätter Michaela att staka Orup och vi får se att han tar en annan kvinna med sig hem. Michaela klättrar upp på byggnadsställningen utanför hans fönster och tittar in. Hon går verkligen all in i sitt stakande. Det är rätta takter, antar jag. Hon får syn på Orup och kvinnan och det verkar som att Orup lever ut sexdrömmen som hon skrev ner till honom. Han släppte ut hennes hår, lindade det runt handen. Han drog hennes huvud bakåt och kysste henne. Inspirationen till kvällens kärleksafton fick jag av en elev på skolan där jag jobbar. Fråga mig inte. När hon kommer hem kan hon inte sova och vi får se något som troligtvis är en flashback till när en okänd man knäcker mammans handled. Tidigare i filmen har vi inte fått veta varför mammans handled har varit gipsad och detta skulle kunna vara förklaringen. Men även om det är så känns den här scenen sjukt malplacerad. Att mamman har en bruten handled fyller absolut inget syfte för storyn. Faktum är så är mamman som karaktär i princip helt överflödig, för ingenting i huvudstoryn hade förändrats om inte hon var med. Det skulle ju också kunna vara så att det är det här minnet Michaela drömde om när hon skrev... Han hade fattat tag om hennes handleder, pressat ner dem mot madrassen. Michaela kanske förträngt det minnet och i hennes drömmar ser hon det i en förskönad version. Så skulle det kunna vara, men så som det visas så kan det lika gärna tolkas som foreshadowing till någonting som ska hända, så det känns fortfarande rätt så långsökt. I alla fall, Michaela skriver ner ännu en dröm hon ska skicka till Orup denna gången om hur han har sex med en kvinna och stryper ihjäl henne. Hon vill det. Det är så det måste bli. Är inte det här en sjukt intressant idé egentligen? Hon upptäcker att hennes drömmar blev verklighet och missbrukar det för att döda personer hon inte gillar. Det blir ju typ som Death Note, fast lite annorlunda. Om de faktiskt följer det här spåret hela vägen så kanske till och med den här filmen kan bli bra. Något säger man dock att de inte kommer göra det. Nästa kväll klättrar hon upp till Orups fönster igen och precis som hon skrev så stryper läraren kvinnan han har sex med. Vad var det där för ljud? Det låter ju för fan som att hon blir kittlad. Nej, sluta, du bryter mitt ben. Hon rusar hem till Jocke trots att hon båda har brutit ett ben av det där fallet och berättar allt. På sista tiden har han börjat gå ut. Och varenda gång har han med sig någon hem. Det var det jag inte stod ut med. Det var därför jag hittade på att han hade ihjäl henne. Han gjorde exakt som jag hade skrivit det. Intressant, men har jag berättat om den gången mina föräldrar hade sex? Inte en gång till, Jocke! Sen har de en omotiverad natt av sweet, sweet love. Ah, kramp! Efteråt går Jocke på dass och lägger sin penis på hyllan. Seriöst, det ser ut som att han gör det. Jaha, då var jag klar med den för idag. Efter den natten är inte Michaela lika säker på att Orup faktiskt följde hennes dröm. Jag tror inte på det längre. Jag måste ha inbillat mig. Sett lite grann och fyllt i resten. Jag säger inte det här särskilt ofta, men den här filmen hade blivit bättre om de inte gjorde det så logiskt. De hade kunnat fortsätta köra på spåret att de kunde förutse framtiden i sina drömmar, och det hade blivit en så mycket mer intressant film. Men det gör de inte. Istället blir det en psykologisk thriller som knappt kan hålla ihop sig själv. När de kommer till skolan har någon lagt ett dött foster som fanns i en bok i NO-förrådet i Michaelas skåp. Michaela reagerar dock inte alls. Vad är det du vill? Det ligger en död bebis i ditt skåp. Är det allt du kommer på att säga? Ah! Michaela! Det ligger dött foster i ditt skåp! Ah! Vad vill du mig? På grund av detta kallar rektorn hela skolan till aulan. Jag kan inte med uppbåda all min humor. Se det roliga i det här. Vad fan är det för fel på dig? De där brillorna är asroliga. Medan allt det här har hänt har Björn Kjellman varit upptagen med att planera en Lucia-fest. Han har bjudit in Michaela och alla andra han känner. Jag bjuder inte alla. Till och med bjudit en av lärarna. Undrar vem det kan vara. Eftersom vi bara fått se två lärare i hela filmen och den ena av dem kastar kritor och nycklar på allt han ser, så är det ganska lätt att lista ut vem det är som kommer på festen. Det är han som kastar kritor och nycklar. Björn har till och med tryckt upp fina inbjudningskort, hyrt en hel jävla herrgård, hängt upp en piñata-docka fylld med Coco Puffs, fyllt ett badkar med vin så det ska se ut som blod och hyrt in ett afrikanskt husband. Hur jävla rik är han egentligen? Max ska förlova sig. Ja, det är en som han har jobbat på i flera månader, någon som vi inte känner. Max var livrädd att han skulle bli nobben. När Sandra spådde honom, det var då han bestämde sig. Så när Sandra försökte övertyga honom till att ge henne en chans, så övertygade hon honom till att fria till någon annan. Nej, fan, nästan lite såligt. Hade jag brytt mig hade jag fan fällt en tår. Sen kommer Sandra dit och Björn går för att prata med henne.
Är det säkert att du inte vill ha? Om du tar ut larven först. Arru, sluta larva dig! Förlåt, det var. Men det var inte bra. Sandra halsar larvdrinken och Björn ger henne en kyss och sin hatt. Jag ska gifta mig med någon annan nu, men du kan ju få den här hatten. Det är ju nästan lika bra. Orup är också på festen, men han går därifrån nästan direkt. Antar att han kom på att det skulle vara creepy om han festade med en massa 17-åringar. Sandra dansar runt och är lycklig, men när någon snor hennes nya hatt och springer ner för trappan med den tror hon att det är Björn och följer efter. Hon hittar hatten, men missar snubben i läderhandskar så smyger hon kring i bakgrunden. När Johan och Lasse Berghagens dotter kommer ner i källaren upptäcker de att hon har blivit hängd. Den här scenen har blivit mycket snyggare om hon faktiskt hängde i en snara. Men det är väl en liten sak att hänga upp sig på! Festen slutar abrupt och Jocke är helt övertygad om att Orup är mördaren och att Mikaelas drömmar hade förutsett det här trots allt. Jag såg honom inte på hela kvällen. Nej, men han var där. Om du visste att hennes drömmar blev till verklighet så blev jag jävligt glad nu. Men nej, hon springer iväg och får syn på kvinnan som hon trodde att Orup ströp ihjäl och hon sitter i en bil och är fullt levande. Så då har hon bara inbillat sig allt det här trots allt. Vem är det då som är mördaren? Väl hemma kollar Mikaela i sina drömdagböcker. Ibland blir jag rädd för honom. Jag blir rädd för hans blick. Det är en blick bara jag ser. Den är bara till för mig. Vems blick är det hon pratar om? Jocke såklart. För vem skulle annars vara den skyldige? Han är ju avundsjuk på att Mikaela är kär i Orup istället för honom. Och hans mammas sexberättelser har gjort honom lite körd i huvudet. Så han är garanterat psykomaterial. Sen händer lite annat bullshit som har absolut noll påverkan på huvudstory. Mikaelas mamma är med i en bilolycka och hamnar på sjukhus. Och Mikaela snackar med läraren och inser för 50:e gången att han nog inte är mördaren. Jag följde efter dig varenda dag. Jag trodde det var en lek. Jag tycker han tar lite väl lätt på hennes stalkerbeteende. Ja, alltså du stalkade mig och så på medan jag hade sex med två olika kvinnor. Okej, okay, coolt. Sen går han ut ur filmen för alltid och Mikaela går till fönstret och kollar in kikare. Så Jocke har spionerat på henne i sitt teleskop hela tiden och det var säkert han som ringde i början också. Alltså shit, vilken twist! Ingen är förvånad. För att de har redan gjort sig av med sina två decoys, så vem fan skulle det annars vara? Mikaela borde nu vara rätt så jävla övertygad om att Jocke är en galen mördare. Hon till och med skriver det på sin skrivmaskin. Men istället för att ringa polisen eller något sånt där logiskt så går hon hem till honom. Vill hon bli mördad eller vad fan? Dörren är öppen och huset verkar helt övergivet. Mikaela går upp på omvåningen och då dyker Jocke upp med lite vin. Han ser så oskyldig ut. Fan hon. Till skillnad från mig, för jag är mördaren. Gör jag det tydligt nog eller? Det visar att Jocke har blivit helt galen och inbillar sig en massa saker. Minns du när vi var små, du och jag? Vi sprang över sanddynerna. Vi har aldrig varit små tillsammans. Vi var lyckliga då. Och det är nu Jocke brister ut i sång. Jag vet, det är bara en dröm. Men man måste väl ändå få drömma. Ja! Jocke, nej, lägg av! Hela den här stora revealen känns jävligt dåligt genomförd. Framförallt så är det för att det nästan inte funnits någon uppbyggnad till den. Det är fullt logiskt att det är Jocke som är mördaren eftersom att de gjort det så uppenbart att Orup och Björn bara varit decoys. Men det har egentligen inte funnits några som helst ledtrådar till att han skulle vara galen och kapabel till att faktiskt utföra mordet. Förutom att han berättar om sina föräldrars sexliv så har han ju känt som en helt normal snubbe ända fram tills nu. Jag har alltid haft massa underliga saker i huvudet. Men något hände med mig när jag läste det du skrev. Men snälla någon, så ena sedan han läste hennes uppsats på DAS har han gått från relativt normal till helt jävla psycho. Alltså varför har vi inte fått någon minst lilla hint till det då? Alltså för fan! Det finns dock ett par ställen som man kan tolka som ledtrådar till detta. Det ena är när han slänger ut sin syster ur rummet. Där säger mamman väldigt kort att han betett sig konstigt på sista tiden. Och det andra är när man får se den lemlästade katten och han inte har någon särskild reaktion. Med jävligt mycket god vilja så kan man tolka det här som ledtrådar till att han är galen, men inte ens då går det riktigt ihop. En sak de kunde ha gjort hade varit att i scenen där Sandra säger till Max att han är helt känslolös riktat den repliken till Jocke istället. Då hade man som tittare kunnat tolka det antingen som att Jocke faktiskt är lite känslolös eller som att han också är en decoy. Då hade det blivit en dubbel bluff. Man luras att tro att han inte är den skyldige genom att de framställer det som att han skulle kunna vara den skyldige och i slutändan så är han ändå den skyldige. I alla fall, Jocke avslöjar att han dödade Sandra för att han ville avsluta hennes lidande eftersom att hon aldrig skulle kunna få Max. Vi får aldrig det vi vill ha. Har du fått det du vill ha? Har du det? Det här var bli rätt tjatigt nu, men detta hade kunnat funka om de hade framställt Jocke som att han var kapabel till att mörda. Nu har de inte gjort det och då kommer det här bara från klar himmel. Mitt i all den här skiten får vi filmens enda riktigt äckliga scen. Men när de har pratat har Jocke suttit och skurit sig i armen med en ståltråd. Detta är dessutom samma ståltråd som han har dödat sin mamma och sin syster med och har försökt få Mikaela till att dricka vad som troligen är deras blod. Det här räddar ju inte filmen, men de ska ändå ha lite cred för att de faktiskt lyckas få ihop en händelse som verkligen funkar. Efter en jävla massa bullshit lyckas Mikaela fly från huset, men hon trillar och stukar foten eller något.
Det där är fel ljudeffekt för fan. Aha, nu bröt jag mitt ben igen. Haha, vad det kittlas. Jocke jagar Mikaela är en av de tråkigaste och mest antiklimaktiska slutscener jag någonsin sett. Hon fucking haltar! Du ska kunna powerwalka ifatt henne för fan. Men nej, han låter sig luras ut på tågbron från början av filmen. Jag ville inte att det skulle vara du, men jag visste hela tiden. När tåget kommer hoppar Mikaela självklart undan precis i rätt tid och Jocke blir påkörd. Om man blir påkörd av ett tåg rakt framifrån och står mitt på rälsen så borde man väl flyga bakåt och inte åt sidan. Så Jocke dör, och för att filmen ska kännas mer poetisk än den egentligen är så läser Mikaela upp drömmen hon trodde handlade om läraren, men som egentligen handlade om Jocke. Ibland blir jag rädd för honom. Jag blir rädd för hans blick. Det är en blick bara jag ser. Den är bara till för mig. Bull fucking shit, det var det! Och det är faktiskt jävligt synd, för detta hade varit ett snyggt sätt att avsluta filmen på om de faktiskt byggt upp att Jocke var galen på ett trovärdigt sätt. Man hade inte fått se de här blickarna han har slängt på Mikaela, så hela grejen med att hon bara kunde se hans blick, det funkar inte ens! Det finns flera sätt man kan tolka den här filmen, men inget ger något riktigt bra svar på vad fan som egentligen händer i den. Man skulle kunna tolka slutet som att hon hela tiden känt till att han har varit mentalt instabil, men har försökt förneka det. Jag ville inte att det skulle vara du, men jag visste hela tiden. Eller så kanske hon fattar under festen, för där finns ett ställe där hon är helt hysterisk och säger: vad är det du gör? Här tror man att det är orop hon syftar på, men det skulle möjligen kunna vara Jocke. Men i båda fallen så måste hon veta någonting om Jocke som inte vi vet, för det märker ingen sens annars. En viktig regel i historieberättande, och särskilt i thrillers och skräckfilmer, är att tittaren ska veta mer än karaktärerna och inte tvärtom, för att bibehålla spänningen. Hade vi vetat att Mikaela misstänkte att Jocke var mördaren hade det kunnat bli mer spännande, för då hade vi inte varit säkra på vem han skulle döda härnäst eller ens om Mikaela var säker. Nu vet vi ingenting och då faller hela scenariot platt. I alla fall, Jocke är död, Mikaela lever och eftertexterna rullar. Så det där var Svart Lucia, som lika gärna hade kunnat heta Svart Halloween eftersom att den knappt har någonting med Lucia att göra, men antar att de tyckte att Halloween var lite för gjort. Den här filmen har flera bra grundidéer som den tyvärr inte använder särskilt väl. Den är också snyggt filmad och klippt, förutom all onödig false tension de slänger in. Till och med skådespelaren håller en hyfsat hög nivå. Det stora problemet ligger i manuset, som känns som att det skulle behöva bearbetas i ett par utkast till innan de gjorde en film av det. Vissa filmer kan man se flera gånger, och ju fler gånger man ser dem, ju klarare bild får man av vad de handlar om. Men ju mer man tänker på den här filmen, desto mer förvirrad blir man, och desto tydligare blir det att skaparna inte tänkt tillräckligt själva. Både filmens tema och story är jävligt luddiga, och den lämnar så många lösa trådar att man inte vet vilka det är man egentligen ska följa. Man får till exempel veta att läraren vet var Mikaela bor, vilket skulle kunna innebära att han är en stalker, men det följs aldrig upp. Och dagen efter att Mikaela sett honom strypa kvinnan han låg med, får klassen en vikarie, som han tagit ledigt för att gömma liket, men det följs inte heller upp. Dessutom känns det som att de överger hela grejen med drömdagböckerna utan att egentligen avsluta det. I ett bra mysterium så knyts alla lösa trådar ihop i slutändan, men här verkar filmskaparna glömt att de ens existerar. De skulle kunna ha gjort en film om en tjej vars drömmar blev verklighet när hon skriver ner dem, och det hade varit en sjukt intressant film. De skulle också kunna ha gjort ett psykologiskt drama där man bit för bit får veta att hela huvudpersonens föreställningsvärld bara är en illusion hon byggt upp för att tvinga bort minnet av ett gammalt trauma, till exempel att hennes mamma blir överfallen och våldtagen. Men istället har de försökt göra någon slags kombination där de aldrig riktigt väljer en av idéerna, och eftersom de inte ens är särskilt bra på att gradvis avslöja viktiga händelser så blir det bara en stor röra utav det. För vad en svensk film har den här faktiskt jävligt mycket potential, så den tyvärr inte lever upp till på långa vägar. Men en snubbe dricker ju 7-Up på en lektion, så filmen får 10 av 10. Jag tror det var självmord. Ja, det var nog självmord. Det var därför hennes huvud var separerat från kroppen och lagt det igen.